You're like
dell'ozzo. Dell'ozzo.
Yes. Hä? Ja, nej. Har du present? Ja. Vad lyssnar du? Ja. Därför att du hjälpte mig. Ja.
Mm? Vad ska vi göra med den här tvn? Ja, du kommer öppna datorn snart efter jag spelar. Hej. Va? TVn, jag håller på. Det håller vi på. Nej! Ah! Ah! Ah, helvete. Mm? Har du hört den där låten eller? Jag har ett låt förut. Jag har hört en låt. Ja, jag har hört en låt förut.
Vad är det som låter? Vadå skjuten? Va? Du tror att den är skjuten? De är skjuten? Fyrverkeri. Varför sa du att de blir skjuten? Varför sa du att de blir skjuten? Skojar du nu? Snart kommer jag att öppna rakpåsen och lägga efter jag spelade.
Ah! Åh! Mm. Gillar du Leon King-musik, Manu? Kungen! Varför gillar du Leon Kungen-musik? Va? Va? Hej, Manu! Manu!
No! No, Hmm?
halde gir gitti abi.